Ja, fru utrikesminister, mina damer och herrar. Mitt namn är Christer Ahlström och jag är direktör på Utrikespolitiska institutet. Och det är min glädje att hälsa er alla varmt välkomna till dagens webbinarium med rubriken Vad vill Sverige göra som ordförande i OSSE? Webbinariet är ett samarrangemang mellan Utrikespolitiska institutet och OSSE-nätverket i Sverige. Sverige tillträder som ordförandeland i Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa den 1 januari 2021. Vilka är de svenska prioriteringarna inför ordförandeåret och vad kan uppnås? Vilka utmaningar står arbetet inför? Webbinariet kommer att inledas med ett anförande av Sveriges utrikesminister Ann Linde. Efter utrikesministerns anförande blir det en paneldiskussion som modereras av ambassadör Anders Bjurner, ordförande i det svenska OSSE-nätverket. I panelen så deltar Ian Anthony, som är chef för programmet för europeisk säkerhet vid Stockholms internationella fredsforskningsinstitut, SIPRI. Niklas Bremberg, som är seniorforskare inom Europaprogrammet vid Utrikespolitiska institutet. Och Emily Wendesten, masterstudent i mänskliga rättigheter vid Uppsala universitet. Hon har tidigare gjort praktik på Sveriges delegation till OSSE i Wien, med fokus på OSSEs mänskliga dimension samt på en georgisk NGO i Tbilisi. Jag skulle vilja uppmana alla åhörare att använda sig av Q&A-funktionen i Zoom för att ställa frågor till panelen. Och med de välkomstorden skulle jag vilja lämna över ord och bild till utrikesminister Ann Linde, om vi har utrikesministern med oss just nu. Hej, som ni ser här på skärmen så är det inte Ann Linde som talar just nu. Utrikesministern har blivit några minuter försenad i sitt program, så att hon kommer att ansluta till oss så snart som det är möjligt. Så det tar några minuter till innan hon kan vara på plats. Jag heter Ludvig Bontell och jobbar som samordnare på den taskforce som är uppsatt här på Utrikesdepartementet för att förbereda och alla de handgrepp som behöver tas inför att vi tar oss an det här stora åtagandet som ordförandeskapet innebär. Jag ska inte gå in på det som utrikesministern kommer att säga när hon ansluter, men som sagt, det är ett oerhört stort uppdrag att vara ordförande för OSSE. Det är något som infaller ganska så sällan. Det har gått nästan 30 år sedan den förra gången som Sverige hade den här rollen. Så att det är en stor sak att vi har det här viktiga uppdraget. Ända sedan beslutet fattades om det svenska ordförandeskapet vid ministerrådsmötet i Bratislava 2019, så har förberedelserna pågått intensivt. Vi har nu rekryterat två team här i Stockholm. Det ena är ett i Stockholm och ett i Wien. Det här i Stockholm leds av ambassadör Petra Lerke, som bistår utrikesministern i förberedelserna och ge råd i planeringen. Det är ett ganska så stort antal möten och resor som ska förberedas, så det jobbar vi med intensivt just nu. Motsvarande arbete har försiggått också i Wien, där ambassadör Ulrika Funered arbetar med motsvarande uppdrag att inom de olika dimensionerna inom OSSE förbereda och planera och konsultera med de andra deltagarstaterna inom OSSE. Så att vi har haft ett år på oss och vi har kommit väldigt långt och vi är väl förberedda. Men det är också ett jättestort åtagande som vi har framför oss. Nu ser vi mycket fram emot att komma igång med själva ordförandeskapet. Vi har haft en mycket spännande tid bakom oss här med många utmaningar som har givit exempel på hur vi kommer att behöva agera som ordförande under nästa år. Som vi har sett stor skicklighet från det albanska ordförandeskapet, där de har hanterat saker som de inte kunde förutse gällande pandemin och utvecklingen i några av konflikterna och
också utmaningar vad gäller ledarskapet i OSSE som har pågått och vi har kommit ganska så långt. Men jag vill inte ta för mycket av det som utrikesministern ska säga, för det viktigaste är att ni får höra från henne. Så jag tänkte stanna där. Hon är precis på ingång, har jag förstått, från hennes kollegor. Så att om ni ger ett till tåls några minuter till så kommer hon att ta över den här platsen strax. Tack så mycket. Jag får tacka dig, Ludvig, för att din intervention här, och liksom så får vi ge några minuter då innan utrikesministern kan ansluta till mötet. Ja, vi kanske kan säga något mer om panelisterna, men herr ordförande för mötet, Christer, jag kanske kunde säga någonting om OSSE-nätverket, om ni tillåter mig att göra reklam för detta. Det är en drygt 20 år gammal organisation som skapades något år efter när vi då var ordförande 1993. Där för övrigt jag hade äran, trott eller inte, det är 27 år sedan, så var jag ambassadör och samordnade detta under dåvarande utrikesministern Margareta av Ugglas, som några nu minns henne. OSSE-nätverket har dels enskilda och dels organisationer som medlemmar. Och vi gör väl i huvudsak fyra saker. Vi gör seminarier i geografiska frågor och tematiska frågor. Vi ägnar oss åt information via vår hemsida och rapporter och sprider andra rapporter. Och dessutom har vi fått ett nytillskott genom att det är en, vad heter det nu, Facebookgrupp, Friends of OSCE, som finns på Facebook. Som görs, alltså det är inte nätverket som sådant, utan det är en styrelsemedlem i nätverket, Lars-Erik Lundin, som några av er känner. Så det är en informationsdel. Det andra som har ökat är att vi har ett stort europeiskt eller alleuropeiskt samarbete med en organisation som heter Civic Solidarity Platform, som ägnar sig både åt uttalanden och uppvaktningar, men förbereder också sina seminarier och utskott. Och det har ökat. Sen har vi en som kanske kan motivera att ni bli medlemmar, det är att vi delar ut stipendier, resestipendier, för att svenska civilsamhället ska kunna vara med i olika OSSE eller då Civic Solidarity Platform CSP-möten. Ja, och så har vi också möten med riksdagen och med UD. Och jag vill passa på att säga att vi har ett mycket gott kontakt, samråd med UD och ordförandeskapsgruppen.
som på svenska heter task force, har jag lärt mig. Så att det är vad vi gör. Ja, kommentatorerna, utöver det du sa, så är ju då Ian Anthony, han är precis en gammal rev i de här sammanhangen. Han har på länge med säkerhetspolitik och europeisk säkerhetspolitik, men också med nedrustning och med exportkontrollfrågor och med kärnsäkerhet och icke-spridning och så vidare. Och har varit så länge i Sverige så att han talar nu mer en utmärkt svenska, som ni kommer att höra. Men SIPRI har också haft ett seminarium om OSSE här nyligen, kanske några av er, men det är en annan. Niklas Bremberg är som sa seniorforskare på UI. Han är också har forskningsintressen i regional säkerhet och säkerhetsgemenskap och samarbete, och har hållit på med EUs utrikes- och säkerhetspolitik, och kan man väl säga, Niklas, har ett visst fokus på Medelhavsregionen och vad gäller EU, de sydeuropeiska länderna. Och yngstingen i denna grupp, Emily Wendersten, håller alltså nu på och läser och förkovras ytterligare i mänskliga rättigheter och konfliktfrågor. Hon har varit där på, är det på freds- och konflikts, Peace and Conflict Research tidigare. Och har som sagt arbetat med FN i Georgien och föreläser nu inom ett ramen för ett SIDA-program om demokrati och mänskliga rättigheter i forna Sovjetunionen. Och jag gissar att det kommer vi att höra mer av, och det är minst sagt högaktuellt för OSSE. Så det är väl i korthet säga det. Jag möjligtvis säga att den här CSP, europeiska organisationen, är ju också i kontakt med oss om ordförandeskapet. De är ju också angelägna att under ordförandeskapet arrangera en, nu ser jag att utrikesministern närmar sig, i alla fall Ludvig rör sig som så. Brukar göra en parallellkonferens till ministerrådsmötet som brukar vara i december och har aktiviteter under tiden. Dessutom är de engagerade för att göra någonting som kallas för en self-evaluation, det vill säga ordförandelandet utvärderar sig själv. Så det har pågår en diskussion om detta, hur det ska göras. Och också för att få de här, det är många medlemmar, det är ett 90-tal medlemmar i den här organisationen CSP. Och några kommer ju från länder som inte har så mycket resurser. Så de brukar också huvudsakligen för svensk del via SIDA få stipendier för att resa och kunna delta. Så det är också en fråga. Men det är ett program, och det vet Ludvig mycket mer om vad som kommer i framtiden i detta program i Sverige och på andra ställen. Och jag stannar väl där och hoppas att utrikesministern är på ingång. Ja, ursäkta dröjsmålet här. Hon sitter i en riksdagsdebatt om totalförsvarspropositionen. Det är därför som har dragit ut lite på tiden. Fick jag från i alla fall. Men det stämmer, vi har nära och gott samarbete med, tycker vi i alla fall, med civilsamhället och Mossa-nätverket, som är väldigt viktiga partners till oss här för att hålla intresset och kunskapen vid liv om oss i Sverige. Det tycker vi är oerhört viktigt från regeringskansliets sida. Och på samma sätt så vill vi arbeta nära med civilsamhället i hela OSSE-regionen, just för det viktiga bidrag som de ger till vår gemensamma säkerhet. Sedan kanske vi inte alltid, vi har olika perspektiv helt enkelt, och det är det som vi välkomnar. Och det kommer också vara en viktig del under ordförandeskapet, så att få in de olika perspektiven i arbetet. Så att det ser vi mycket fram emot. Och som sagt, jag
Jag tror att det är inte lång tid kvar innan hon ansluter nu. Och som sagt, jag ber om ursäkt för att det har blivit en försening. Hej allesammans. Låt mig börja med att säga att jag ber så mycket om ursäkt för att tiden inte har varit på min sida idag. Först hade jag och försvarsministern genomgång i riksdagen av de kommande 5 årens försvars- och säkerhetspolitik. Och det fanns ju ungefär hur många fler frågor som helst än vad vi hade, eller frågor, debatter och kommentarer än vad vi hade räknat med. Så allting blev försenat. Och sen har jag precis nu varit på ett virtuellt möte i Hodeida i Jemen. Därför att det är ju 2 år sedan Stockholmsöverenskommelsen. Och då hade alla FNs organisationer, alltså från World Food Program till UNICEF och FN-missionen i Hodeida och inte minst de svenskarna som jobbar där. Vi har planerat det här så att jag kunde liksom inte
Jag kunde inte förkorta det, jag var tvungen att vara där, de är verkligen viktigt. Och det har gått ut över er, ni har fått vänta, så jag ber så mycket om ursäkt. Men jag vet inte, Anders som håller ihop det där, vill du, jag har ju förberett vad jag ska säga, vill du säga något först eller? Ja, vi har redan sagt lite introduktion. Christer Ahlström håller i introduktionen, men jag har också sagt lite om nätverket och om våra kontakter med ordförandeskapet och sådant. Så att jag behöver inte, men Christer som kanske vill säga något mer. Christer. Tack. Nej, jag vill bara säga välkommen till utrikesministern. Jag har ingenting ytterligare från min sida, utan vi kan ta anförandet nu. Tack. Okej. Ja, det är ett väldigt bra tillfälle för mig idag att få berätta om ordförandeskapet och hur vi har arbetat för att förbereda oss och vilka frågor som vi vill driva och vilka svårigheter och utmaningar vi ser. Men först måste jag tacka er i OSSE-nätverket och på EUI för att ni har ordnat det här. Det är väldigt viktigt för oss att ni också är väldigt aktiva under ordförandeskapet, både när det gäller att vara samlade punkterna för debatterna, samla in kommentarer, ge information och för att engagera civilsamhället i OSSE-frågor. Och särskilt som många av er har ju en lång erfarenhet av oss på olika sätt. Och det var faktiskt några av er som var med redan förra gången, det är 26 år sedan som vi var ordförande i OSSE förra gången. Anders räcker upp handen, ser jag här. Det är liksom, så att vi har ju en samlad erfarenhet. OSSE är ju av en central betydelse för Sverige. Jag tog också upp det i riksdagsdebatten idag specifikt. Det handlar om Europa som helhet, men också för vårt närområde och därmed också för vår nationella säkerhet. Det är de principerna som har funnits både i Helsingfors, eller som finns i Helsingforsakten och Parisstadgan, och som återbekräftades observera i Astana 2010. Det är ju det som är den europeiska säkerhetsordningen. Även om ryssarna hela tiden säger att det finns ingen europeisk säkerhetsordning, så är det detta som utgör den. Det här handlar inte om någon slags idealism eller så, utan det här rör ju hardcore territoriell integritet, förbud mot våldsanvändning utanför FN-stadgan, respekt för demokrati och mänskliga rättigheter och inte minst rätten att göra självständiga säkerhetspolitiska val. Vi ser konflikter i vårt närområde hela tiden när stater bryter mot sina åtaganden. Och då är ju OSSE en sån här central plattform för att avkräva ansvar. Men också naturligtvis för att se om vi kan hitta vägar till konfliktlösning som bygger på de gemensamma principerna. Och därför är det ju naturligt att vår första prioritering som ordförande handlar just om att försvara den europeiska säkerhetsordningen. En annan viktig sak är att försvara det så kallade breda säkerhetsbegreppet. Det vill säga att säkerhet är inte bara hårda säkerhetsfrågor som kopplas till gränsöverskridande hot, utan det handlar också om demokrati, mänskliga rättigheter, rättsstatens principer. Flera möten som jag varit på har tagit upp, alltså det trycket som är mot jämställdhetsagendan. Förra veckan, då jag var på tre utrikesministermöte, EU-utrikesminister, OSSE-utrikesminister, NATO-utrikesminister. Och det är helt uppenbart alltså att det är ett koordinerat backlash-tryck mot allt som har att göra med jämställdhet och gender. Jag är särskilt besviken på att vi skulle ha tagit två resolutioner i Tirana, alltså ministermöte, OSSE:s ministermöte, om
20-årsjubileumet för FN-resolution 1325 om kvinnor, fred och säkerhet och genderbalans i paneler. Och det här skulle man tycka att det var tämligen okontroversiellt, men det stoppades. Det blev veto på båda. Och jag blev ännu mer angelägen om att jämställdhet också måste genomsyra vårt ordförandeskap. Och jag kommer att utse en särskild representant som ska arbeta med jämställdhetsfrågor, och jag kommer att insistera på att jag inte är chairman utan chairperson, vilket gör att ryssarna kallar mig för genderextremist, vilket ju naturligtvis gör det ännu mer angeläget om att hävda en slags genderbalans. Det här talesättet att intern repression föder extern aggression, det stämmer ju verkligen. Och omvänt så ser vi ju att mänskliga rättigheter ofta brister när det är mellanstatliga konflikter. Så att det här just att värna det breda säkerhetsbegreppet, det blir ju då vår andra stora prioritering. Och sen den tredje stora prioriteringen, det handlar ju om att gå in i de konflikter som finns i OSSE-området och se om vi kan föra dem framåt. Vi har ju Nagorno-Karabach där det har blivit militära stridigheter. Och det visar ju faran i att tro att en konflikt kan vara frusen för allting och sen händer ingenting, utan rätt vad det är så kan det ju bli. Det var ju nästan 3000 dödade, är det totalt eller är det ungefär lika många på varje sida, va? Eller, men det är i alla fall flera tusen dödade i konflikten. Och här har ju oss en särskild roll att spela. Vi har ett samordförandeskap av Ryssland, USA och Stockholm. Och de var uppe både fysiskt och virtuellt här i Stockholm för någon månad sedan. Och de har en speciell särskild representant, Kasper Chick från Polen. Och det visar ju att vi behöver från oss sida spela en stor roll och insistera på det. För nu, om man vill vara lite rå, kan man ju säga att OSSE blir lite överkörda där av militär makt från Azerbaijan och Turkiet framförallt, och som sen besvarades av militärt av Armenien. Men vi måste ju inse att den där konflikten är ju verkligen inte löst. Det finns inget liksom färdigt långsiktigt fredsavtal, och att det bara ska vara ryska fredsbevarare och att OSSE helt plötsligt inte ska ha någon roll i detta, en roll som bygger på våra principer och inte bygger på rå militär makt. Det är ju någonting som vi måste arbeta emot och arbeta för att OSSE återtar en roll. Jag pratade också med Transnist, vår representant i Transnistrien. Det är en österrikare som heter Thomas Mayer Harding. Och han sa ju att han tror att finns det någon konflikt där vi kan komma lite framåt så kan det vara Transnistrien. Men där är det ju också en rad problem. Man har ju nu utsett man har valt en ny president, en kvinna som heter Maya Sandu. Och det var hyfsat demokratiska val. Problemet är ju bara att då presidenten från socialistpartiet, det är ju en definition vad som är socialism i alla fall, han har ju makt fortfarande i parlamentet och regeringen, så det första de gjorde det var ju att beskära den nya presidentens makt. Så att här är det ju också problematiskt. Vi har ju också naturligtvis Ukraina, där jag räknar med att min första resa kommer att gå till. Och det var också en av de allra sista resorna jag hann göra innan pandemin slog till. Det var att besöka konfliktlinjen i till SMM och besökte dem.
Det var, om vi då tittar lite på ministerrådsmötet som var i Tirana förra veckan, så är det glädjande att vi lyckades att ta deklarationer på samtliga tre dimensionerna inom OSSE. Det har inte skett på flera år. Så även om jag klagar nu här på att de som handlar om jämställdhet blev det veterade, så fick vi i alla fall igenom många bra resolutioner. Och det kanske viktigaste av allt var ju att efter ett halvårs vakuum så enades man till slut efter hysteriskt hårda förhandlingar. Vem var det som sa, man vill inte veta hur man har politiska förhandlingar och hur man gör korv. Det var ungefär så det var. Men vi fick i alla fall till slut en ny generalsekreterare, Helga Schmidt från Tyskland, som är generalsekreterare för EUs utrikesservice. Och vi fick en ny medierepresentant, mediefrihetsrepresentant, en ny representant för ODIHR, som är för mänskliga rättigheter och valobservationer, och för nationella minoriteter. Och det är första gången som OSSE har ett jämställt ledarskap, och det är första gången som det är någon, som man säger på OSSE-språk, öster om Wien. Förhoppningsvis kan det här nu ge lite arbetsro i OSSE. Och vi kommer att bygga vidare på det här. Men det visar ju också på hur svårt det är, därför att nästan alla länderna, vi hade ju tänkt att de här representanterna skulle få förlängt i 3 år. Det var liksom det som var planen. Och sen då så just på de svåra områdena, nämligen mediefrihet och mänskliga rättigheter, så säger då vissa länder att nej, men de har gått utanför sitt mandat på vanlig svenska. De har varit alldeles för tuffa. Och därför så ger vi inte förlängt mandat. Och då går det inte, eftersom det är en konsensusorganisation. Och det visar också lite på det här hur en sån utmaning som vi kommer att ha som ordförande. Att jag kommer ju inte kunna uttala mig lika skarpt i vissa frågor som jag kan som svensk representant. Utan man måste använda så kallat överenskommet språk. Och då är det väldigt viktigt att säga, inte minst till er, men också i riksdagen och till andra, att vi ändrar ju inte våra värderingar eller ställningstagande eller något sånt alls. Men under det kommande året så kommer det att vara nödvändigt att anpassa språkbruket när jag talar som OSSE-ordförande. Och det där tror jag kommer att bli en utmaning. När vi tittar på de här konflikterna så är det ju flera konflikter. Ukraina har jag nämnt, Nagorno-Karabach har jag nämnt, Transnistrien har jag nämnt, och vi har ju också Georgien. Och jag kommer snart att presentera min nya särskilda representant för södra Kaukasus, det betyder Georgien. För vi har ju fortfarande Abchazien och Sydossetien där, som är konflikter som ju inte är lösta. Jag skulle också vilja bara säga någonting mer innan jag liksom öppnar fritt för frågor och kommentarer och sådär. Vi går ju in i alla tre dimensionerna med olika aktiviteter. Alltså första dimensionen, det är ju förtroende- och säkerhetsskapande instrument inom militärpolitiska området. Och där kommer en av de uppgifter som vi kommer att försöka satsa på, det är att få tillbaka USA i Open Sky Treaty. För de lämnar ju, Trump-administrationen lämnar ju det, och det är väldigt synd, därför att Open Sky Treaty är ett väldigt viktigt förtroendeskapande instrument där vi behöver USA. Sen finns ju det som kallas för Wien-dokumentet som vi behöver modernisera. Det handlar om transparens i militärövningar och allt sånt där. Sen den andra dimensionen, den handlar ju om ekonomi och miljö.
framför allt. Och där kommer vi att jobba på korruption, god samhällsstyrning. Men också kommer vår feministiska utrikespolitik här att få ett tydligt uttryck. För vi kommer att prata om kvinnors egen makt. Och då kan man ju tänka, vad har det att göra med säkerhet och så? Men det har jättemycket att göra med säkerhet. Och vi hade faktiskt ett seminarium häromdagen med, som ordnades av UN Women och Sverige med representanter, kvinnliga representanter från Irak och Syrien, också då från FN, och en av FNs undersecretary general var också med. Där man visar just på det att ska kvinnor ha den här och i fredsavtal och som medlare så måste man ha en ekonomisk egen makt, som vi, det låter lite hårt, men det handlar ju om att om inte kvinnor har en möjlighet till att själv ha någon form av ekonomisk jämställdhet, då kan man heller inte spela den här rollen som vi vill att kvinnor ska spela i kvinnor, fred och säkerhet. Den tredje dimensionen, det handlar ju om den mänskliga dimensionen, om människorättsfrågor och sådär. Och där handlar det ju om det breda säkerhetsbegreppet som jag berörde lite grann i början. Och de här frågorna är inte minst viktiga när vi ser på vad som händer i Belarus. Och där är det ju så att vi har ju naturligtvis, vi fördömer ju våldet, arresteringarna, tortyren, kräver rättvisa val och så vidare. Samtidigt som något av det första jag och Albaniens premiärminister och ordförande i OSSE fram till årsskiftet gjorde, det var ju att erbjuda oss och facilitera en dialog mellan regimen och oppositionen. Det går ju inte nu. Regimen vill inte och oppositionen är antingen fängslad eller tvingad i exil. Men jag har ju träffat nästan alla oppositionsledarna som inte sitter fängslade. Och det finns ju en enighet om att det här erbjudandet ska ligga kvar. Att det är OSSE som kan vara den rollen. Det är ju massor med olika organisationer och länder och allting sånt som har erbjudit sig att facilitera en sån här dialog. Men där har regimen sagt nej, rätt ut till allting, men inte till OSSE, för Belarus är själv medlem i OSSE. Så för att liksom också visa oppositionen att vi inte ger upp om möjligheten till att få demokrati och fria och rättvisa val, så behåller vi OSSEs erbjudande så att säga på plats, även om det naturligtvis inte går just nu. Jag skulle också vilja säga några ord just om civilsamhällets deltagande, därför det är viktigt för OSSEs unika roll som säkerhetsorganisation. Det är väldigt viktigt att vi har en dialog med civilsamhället, inte bara i Sverige här under vårt ordförandeskap. Jag har haft två större möten med civilsamhället, senaste bara för några dagar sedan. Och vi har också en årlig konferens i den tredje dimensionen som heter HDIM, som tyvärr fick ställas in i år. Några ville ha den virtuellt, men vi sa nej till det faktiskt, därför det finns några länder som inte vill att man ska ha den fysiskt, och då var vi oroliga för att om vi då har den virtuellt så kan det sätta liksom en liksom okej, sa de då, det gick ju så himla bra, då fortsätter vi med det och så får inte civilsamhällets representanter resa, och det är ingenting som vi vill liksom medverka i. Samtidigt ska man vara medveten om att deltagandet från civilsamhället, det är kontroversiellt i flera länder, och därför så måste vi hitta något klokt sätt och genomtänkt sätt att arbeta med detta, för vi vill undvika att civilsamhällets deltagande i OSSE-mötena begränsas. Ja, jag tror väl det är de huvudsakliga frågorna, och sen
lämnar jag ordet tillbaka till Christer för att, så att ni kan ge kommentarer och ställa frågor. Tack! Tack utrikesminister Ann Linde. Då ger jag i sin tur ordet till Anders för att moderera debatten här nu. Anders, du har ordet. Tack så mycket. Och vi har ont om tid så att, och jag har introducerat mig själv och nätverket, eller nätverket och mig själv. Och vi har då tre kommentatorerna som också är presenterade. Hör ni mig? Ja. Och jag går till de kommentatorerna och ber utrikesministern om tålamod att frågorna till henne kommer från kommentatorerna och sen har vi fått in några frågor på chatten här och de kommer då ställas efter de har gjort sina kommentarer. Om det är okej för utrikesministern. Det är helt okej, men jag måste springa till nästa möte 3:30 och sen måste jag tugga lite macka under tiden ni pratar, för jag har inte hunnit äta lunch, men jag hoppas att ni inte tycker det är för hemskt. Okej, då lämnar jag omedelbart ordet till Ian Anthony från Cypri att lämna sina kommentarer. Och tack Anders, för först jag vill tacka att jag fick vara med. Det är första gången jag gör det här på svenska, så det är spännande för mig då. Jag vill gå lite djupare in i konflikthantering och rustningskontrollfrågorna. Eftersom utgångspunkten för Sverige är väldigt svårt tycker jag. Vi har ytterligare försvagning av principen mot användning av våld från Nagorno-Karabach. Efter Georgien 2008, Ukraina 2014. Men om vi går ett steg längre. Nu har vi påstående att militära lösningar var effektiv i Nagorno-Karabach. Samtidigt som vi har en ytterligare försvagning av oss som en effektiv mekanism för att hitta politiska lösningar. Vi har hård kritik riktat mot Minskgruppen till exempel. Och vi måste ta hänsyn också till västmaktens förändrade roll i Karabach. Det var Moskva och Ankara som var primära aktörer kan man säga. Och Washington, Berlin och Paris kanske var sekundära. Och det är också någonting nytt. Vi vet inte om den nya amerikanska regeringen kommer att ägna mer uppmärksamhet mot frågor som inte stiger till nivån av existentiellt hot när de har så mycket på bordet, både inrikes och utrikes. Så det är en viktig fråga hur Washington tar ställning till de här frågorna. Och sen det finns vissa militärlärdomar från Nagorno-Karabach också. Azerbaijan kunde uppnå så kallade nätverkseffekter i militära operationer och Armenien vände sig mot avskräckande effekter av missilattacker mot städer. Vi såg vikten av externa aktörer i konflikten, aktiv engagemang från utländska krigare, tekniskt stöd och så vidare. Avtal som vi har just idag har inget att säga om något av det där. Och där kan vi lägga till konfrontation, militär konfrontation på och över havet. Och kan också lägga till att gränsen mellan kärnvapen och konventionell vapenfrågor i Europa blir lite mer suddigt. Så det finns mycket som pågår rent militär som inte ingår i avtal som vi har idag. Vi behöver mer analys av dagens militära verkligheter i Europa innan vi kan gå vidare med nya avtal. Så det är kanske någonting för Sverige att tänka ta upp bättre analys av de verkligheterna som vi står inför. Sen det finns effekter inuti stater också. I Armenien och Azerbaijan till exempel. Att demokratisering i Armenien kan man säga ledde till nationell förnedring. I Azerbaijan autokratisk stil gav effekt.
Så det är också en effekt inuti stater. Hur kommer det påverka diskussionen i Georgien, Ukraina och Moldavien som togs upp i första presentationen? Det finns en typ spillover-effekt kan man säga. Och sen när det handlar om återhämtning och fredsbyggande, vi måste minska de negativa effekterna för människor som måste flytta. Och hjälpa människor att leva sida vid sida i framtiden, eftersom det är den enda lösningen egentligen som är stabilt långsiktigt. Så vad ska vi säga då? Om vi skulle sitta här, titta framåt och sitta här i december 2021. Var har vi kommit? När det handlar om konflikthantering, en sak som jag tycker är viktigt, ta upp på strategisk nivå, samarbete mellan olika aktörer, typ FNs specialorgan, Europarådet och andra aktörer, EU också. Samarbetet fungerar vanligtvis ganska bra på lokalt nivå, men en strategisk diskussion är nödvändig tycker jag. Speciellt om frågor om återhämtning och fredsbyggande. Att utveckla de övervakningsmekanismerna som finns nu inom OSSE, inte minst baserat på lärdomar från Ukraina, det är också någonting som måste stå hög på listan tycker jag då. Många aspekter som måste tas upp så vi har bättre övervakning av vad faktiskt händer på plats i konfliktområdet. Sen att se över potentialen för fältoperationer som en del av vad kallas för early warning, men inte som en teknisk övning, men hur man kopplar det där till de politiska organen i Wien så att information kommer in i diskussionen på en mycket högre nivå mycket tidigare. Ja, så jag tycker det är en lista av saker som är kanske realistiskt och saker som Sverige kunde ta upp under ordförandeskap. Men man måste erkänna att det är en stor utmaning. Tack igen. Det var många genomtänkta förslag, idéer från din sida som vi får återkomma till här under diskussionen. Men jag ger nu ordet till Niklas Bremberg. Tack så mycket Anders och tack utrikesministern och UI för att arrangera detta seminarium. Jag ska försöka vara väldigt kortfattad i och med att vi har ytterligare en frågeställare här eller panelist också med oss. Men min fråga rör det bredare säkerhetsbegreppet som utrikesministern berörde här precis i sitt anförande och hur man från svensk sida ser lite grann på vad för typ av hur man skulle kunna liksom utvidga det eller hitta nya vägar framåt för att driva samarbetet inom OSSE framåt. Och det rör liksom frågan kring klimat och säkerhet just. Någonting som utrikesministern inte rörde alls. Men ett område där Sverige har varit ganska framgångsrik inom andra forum. Inte minst inom FN och det man lyckades göra när man var med i säkerhetsrådet. Och FNs klimatsäkerhetsmekanism antogs. Alltså poängen jag vill göra här är att jag tror att det finns en samsyn och många tycker nog att det är helt riktigt att stå upp för demokrati och mänskliga rättigheter, visa hur det är en integrerad del av den europeiska säkerhetsordningen. Men där är det ju också kanske där det råder som störst konflikt inom OSSE idag. Det är parterna står långt ifrån varandra här. Och precis som Anthony sa nu så är det ju liksom läge att tänka till kring den nya militära verkligheten i Europa. Men det finns ju en annan aspekt som rör säkerhet och det är just klimatrelaterade säkerhetsrisker. OSSE har gjort saker på det här området. Men det som åtminstone för en utomstående som jag framstår som liksom OSSEs stora potential här är just att man har en stark lokal förankring med en rad olika lokala partners. Det finns en logik i OSSE-samarbetet som verkar liksom gynna just tanken kring gränsöverskridande risker, regionala kluster som så att säga försöker rikta om fokuset på de här typerna av, vad ska vi säga, från nationella militära konflikter till bredare regionala säkerhetsarrangemang och säkerhetsrisker. Och det här, åtminstone enligt min sätt att se på saker, så är ju liksom ett fokus på klimat och säkerhet verkar vara givet att försöka driva för att främja
samarbetet och liksom bygga förtroende mellan medlemmarna på lite nya områden. Så min fråga rör just det här, är det här någonting som Sverige överhuvudtaget kan liksom driva vidare? Finns det några tankar kring detta? Och det skulle vara intressant att höra utrikesministerns tankar kring det. Tack så mycket. Tack Niklas. Även din fråga kommer upp lite senare. Kort senare. Och nu ger jag ordet till Emelie. Ja, hejsan. Och ett jättestort tack för att jag får vara här. Jag ser verkligen fram emot ordförandeskapet då Sverige kommer kunna försvara OSSEs breda säkerhetsbegrepp som jag nog tycker är mer relevant än någonsin. För enligt annars på säkerhet så är ju demokrati och mänskliga rättigheter och politisk och militär säkerhet sammanlänkade. Och med de växande hoten mot demokrati och mänskliga rättigheter så hotas ju även denna syn på säkerhet. Som ju i sig är nödvändig för att hantera hoten i fråga. Så jag tycker det är jätteviktigt att försvara det och att man inte ger hän för en mer strikt och enbart militär tolkning av säkerhet. Hoppas att Sverige kommer lyckas synliggöra frågor om demokrati och mänskliga rättigheter, men också situationerna då i Ukraina och Nagorno-Karabach och Belarus bland annat. Och även om man inte når jättestora konkreta framsteg i dessa frågor, tror jag att det är jätteviktigt att fortsätta uppmärksamma dem. För om de halkar av dagordningen tror jag att det är väldigt svårt att få upp dem igen. Och det är något som jag tycker vi verkligen har sett i Georgien, som är en otroligt bortglömd konflikt och tycker därför att det är bra att det nämns. För det sker ju en krypande ockupering och borderization i Georgien, där de ryskstödda styrkorna från utbrytarregionerna och gradvis ockuperar mer och mer mark och förskjuter gränsen längre och längre in i Georgien. Så jag skulle jättegärna vilja höra lite mer om just Georgien och fredsarbetet där. Och sen kanske samtidigt, för jag misstänker att det är en jättesvår balansgång att kritisera eller uppmärksamma Rysslands agerande i Georgien samtidigt som man ju åter då vill få en plats vid bordet och återta sin roll i fredsprocessen rörande Nagorno-Karabach. Där ju då Ryssland nu har fått rollen som fredsmäklare. Men som Linde ju sa så är ju konflikten inte löst och det behövs ju verkligen mer för att få till en hållbar fred. Och det är ju väldigt viktigt att Sverige trycker på frågor om för att få till en mer hållbar och positiv fred. Och att till exempel även hantera de fiendebilder som ju är väldigt, väldigt djupt rotade mellan Armenien och Azerbaijan. Och hade ju allra helst velat se initiativ som är, alltså sträcker sig över flera nivåer i samhällena. Och gärna även involverar unga till exempel och kvinnor. Men jag tänker att jag sätter punkt där så vi har tid för någon fråga i alla fall. Då tackar jag Emily för det. Och jag har tittat lite på frågorna som kommit in här och kombinera dem med de frågor som framkom från er tre kommentatorer. Och en fråga som berörts också av er och bland är Nagorno-Karabach. Och det säger jag inte bara för att jag en gång medlade i denna konflikt. Men det är en aktuell konflikt och det är en mycket, mycket besvärlig konflikt. Och då rör och frågan till utrikesministern är, du tog upp själv den här, alltså att Minskgruppen, men den som kanske inte fungerar så där perfekt, för att uttrycka mig milt, och som Ian sa, möter ju väldigt mycket kritik. Och det är då en fråga om jag ska säga relationen mellan ordförandeskapet och Minskgruppen, hur det kan utvecklas och med ytterligare. För att det är också så att även om den här överenskommelsen som nu är någonting mellan ett fredsavtal, men väldigt lite fredsavtal och en eldupphör, så behövs det ju en mer långsiktig, och inte minst det här som Ian tog upp, frågan om uppbyggnad, återuppbyggnad, peacebuilding som det heter, inte minst i FN-ord.
vad som kan komma fram där. För det verkar ju inte så, det är inte det som Minskgruppen diskuterar. Så det är min första fråga. Den andra frågan kan jag snabbt passa på. Det är också några av frågeställaren som tar upp Ukraina givetvis, som du också själv tog upp. Och du sa att du skulle åka dit som första. Och det är kanske för mycket att säga att du har någon... har något svar på lösningen, vad som kan göras där. Men du kanske kan kommentera lite mer än vad du sa om situationen där och göra det. Sen har jag efter det, för att se, du har 4 minuter innan du ska gå, så att det kanske räcker. Tack, jag ska besvara alla frågorna på 4 minuter. Ja. Ian Antoni ser jag mest som en rad med bra förslag som vi tar till oss och tittar på hur vi kan göra, för det var väldigt bra förslag. Sen när det gäller Niklas Bremberg så kommer vi i den andra dimensionen ju och koncentrera oss på den stora årliga konferensen Economic and Environmental Forum. Men ur ett svenskt perspektiv så har vi traditionellt sett inte lagt så stor vikt vid miljö- och klimatfrågorna i OSSE. För vi tycker det finns flera andra organisationer som är mycket bättre på det. Som har mycket bättre och spetsigare mandat. Och vi kommer ju bygga vidare på de erfarenheterna vi har från säkerhetsrådet. Men det har varit otroligt svårt hittills att få de deltagande staterna att komma överens när det gäller miljöfrågorna. Det har inte fattats ett enda ministerrådsbeslut sedan 2014. Så man får ju också bestämma sig för vad är smart för att driva miljöfrågorna bäst. Gör vi det bäst i OSSE? Det kanske är mycket, mycket smartare att vara stenhårda i EU. Där går det ju verkligen framåt. Än att spilla en massa tid och politiskt kapital och sådär i OSSE. När vi vet att det kommer ju förmodligen inte leda till någonting särskilt. Det betyder inte att vi inte ska bry oss om frågorna. Men om man vet från början att det här är ganska kört och det kommer inte göra någonting bättre för miljö och klimat. För att alla älskar att bråka om detta och lägga in veto och försvåra. Då kanske man ska satsa sitt politiska kapital på något annat. Någon annan organisation där man kan komma bättre fram. När det gäller mänskliga rättigheter då, som Emily tog upp, så är det ju det att det här kommer ju genomsyra hela arbetet. Det är ju något av det absolut viktigaste. Där har vi ju också demokratisatsningen, alltså Utrikesdepartementets Drive for Democracy, där alla 108 ambassader och konsulat är fullt involverade. Det är faktiskt väldigt, väldigt intressant. Vi ser ju nu hur pandemin har gjort att ett antal stater gör, man skulle kunna kalla det för otillbörliga begränsningar, alltså till exempel både om mänskliga fri- och rättigheter i sina respektive länder, men också inom missionerna till exempel. Vi skrev ju från trojkan till Ryssland därför att man stoppade möjligheten till observationer och att man skulle få rörelsefrihet i ukrainska missionen SMM med hänvisning till pandemin. Så vi skrev ett brev till Ryssland och klagade på detta. Och det tog 3 veckor innan vi fick ett svar. Och svaret var, Ryssland är inte part i den ukrainska konflikten. Därför avser vi inte svara. Det är också liksom de problem som man möter. Vi tror ju att det arbete som nu de autonoma institutionerna, främst mediefrihet och ODIHR, kommer att göra blir oerhört viktigt. Alltså, vi måste verkligen värna om deras mandat, vi måste värna om att de är autonoma. Och samtidigt som vi som ordförande har sagt, jag pratar ju med dem och sådär, så att vi vill stötta på alla sätt, men vi vill också liksom slåss för att de ska vara autonoma. Och de är dessutom valda i personlig kapacitet, så som det är inom oss, så att de ska kunna gå in och kritisera inskränkningar i mediefrihet till exempel, eller inskränkningar om mänskliga rättigheter. Och det är ju jätteviktigt. Här är det verkligen områden där OSSE har en unik roll.
som vi måste slåss för, att man inte inskränker mandaten och att man inte liksom förminskar den möjligheten som de har. Så det, och här handlar det också om sådana frågor som vi kommer att ta upp, till exempel hbtq-personers åtnjutande av mänskliga rättigheter, och det är ju någonting som vi jobbar med väldigt mycket inom vår demokratisatsning, men där andra länder, precis som jag sa innan om gender, så ser man också här på hbtqi-frågor att det är backlash ganska rejält. När det gäller sen de olika konflikterna som vi börjar med yogan, så är det ju där är det ju framför allt att vi får liksom återställa respekten för den europeiska säkerhetsordningen, och att när det gäller yogan så finns man kan säga ett format för diskussionerna som heter Geneva International Discussion. Så där har man inte kunnat ha, på grund av pandemin framförallt, några möten. Och jag hoppas ju verkligen att nu när vi ser att inga möten har lyckats hållas 2020, att min nya representant som snart blir offentlig kommer att kunna sätta igång de här mötena igen, därför det är där man kan diskutera det. Vi hoppas också att den mission EUMM som vi jag och en delegation besökte i oktober, precis konflikten, så vi kunde stå och titta in i Sydossetien, men det var helt stängt, man kom ju liksom ingenstans där, utan man kunde stå tillsammans med oss observatörerna och titta över liksom taggtråden. Där har ju vi från svensk sida deltagit med mer personal än något annat OSSE-land. Så det visar ju också på vilken vikt som vi sätter på just yogan. Här handlar det framför allt om att få till möjligheter för civilbefolkningen att röra sig över Abchazien och Sydossetien, över gränserna. Och där ser vi lite lättnader när det gäller Abchazien och hårdare när det gäller Sydossetien. Så att det är så som det är med det. När det gäller Nagorno-Karabach, så alltså det som är problematiskt där, det är ju, man kan säga att den särskilda representant som finns, Kasparczyk, för Polen har ju varit i 20 år. Och då har det varit kritik att man har inte kommit framåt. Men saken är den att om vi skulle ta bort honom, då tror jag att OSSE skulle inte få någon representant, för att de kan inte ena sig om någon representant. Det blir lite som i situationen, inga andra jämförelser överhuvudtaget. Men FN har ju inte lyckats tillsätta representant för Västsahara sedan FNs representant fick avgå på grund av hälsoskäl. Därför att antingen så säger Marocko nej, eller så säger Polisario nej, och så blir det ingen. Och då är det bättre att ha någon. Sen har det varit problem därför att samordförandeskapet, som då är Ryssland, USA och Frankrike, där har ju det blivit politiska problem. Vi stöttar ju dem fullt ut. Men Ryssland, då representanten i samordförandeskapet var ju inte fullt informerad om vad Ryssland gjorde, så att säga, med andra handen i uppgörelse med mellan Putin och Erdogan och parterna. Och det är problematiskt. Och i Frankrike så ifrågasätts det därför att där har ju senaten uttalat sig för att erkänna Nagorno-Karabach. Och det har ju inte ens Armenien har ju erkänt Nagorno-Karabach. Macron gick då ut genast och sa att vi tänker inte följa det här beslutet, men det gör ju att vissa länder då säger att det här, deras trovärdighet som samordförande då har fått sig
förtroendet har blivit skadat. Sen är det ju 6 andra länder, inklusive Sverige, som ingår i den så kallade Minskgruppen. Och då vill ju till exempel Turkiet att vi ska lämna samordföranden och gå över och bara prata med Minskgruppen som sådan. För att vattna ur samordförandens roll. Och det är ju inte vi intresserade heller, utan vi är ju intresserade av att de ska ha en stor roll. Och då har vi diskuterat bland annat här i Stockholm nu senaste tiden, kan vi till exempel utöka den särskilda representantens sekretariat som nu ligger i Tbilisi? Kan vi fördubbla det till exempel med antal personer och så vidare och låta dem få vissa uppgifter för den här vapenvilan? Och för er som inte vet det, så bröts vapenvilan idag och det är ömsesidiga beskyllningar om vems fel det är och så vidare. Men alltså det är verkligen inte lätt. Men vi tittar på hur kan OSSE liksom rent, vad är det för uppgifter som vi kan ta? Och hur kan vi så att säga stärka OSSEs närvaro? När det gäller då slutligen Ukraina, så är ju både den olagliga aggressionerna i östra Ukraina väldigt högt på agendan, och där kommer vi att jobba både i det som heter Normandie-formatet, alltså det är Frankrike, Tyskland, Ryssland och Ukraina, men också det som heter trilaterala kontaktgruppen, och det är Ryssland, Ukraina och OSSE. Och sen då försöka använda de här formaten, båda de formaten, till att förflytta sig framåt. Och här handlar det också, här har däremot vapenvilan varit nu i ett antal månader med ytterst få brott mot den. Och det är en stor förbättring om man ser på det humanitära läget. Därför att det är ju över 13 000 som har dött i den här konflikten, trots att det känns som att man inte liksom i EU-länderna och sådär liksom riktigt, att det sjunker in hur många det är faktiskt, som faktiskt är dödade i den här konflikten. När jag var i mars i Luhansk, då var de 2 första månaderna, januari och februari, vid den gränsövergången, och det finns bara fem gränsövergångar på hela kontakten, då var det över 30 personer som hade dödats januari och februari. Och det står ju knappt en rad i svenska tidningar om en het konflikt liksom så nära oss i Europa, i OSSE. Det är faktiskt inte riktigt klokt alltså. Så att där är det väldigt, väldigt viktigt att vi kommer att jobba för att OSSEs missionen, SMM kommer att få fortsätta verka genom att till exempel hela tiden ha koll på det här med rörelsefriheten och så vidare. Och att deras mandat, som faktiskt gäller alla delar av Ukraina, ska genomföras. Och så är det tyvärr inte idag. Och sen så kommer vi också, jag pratade med chefen för SMM, som faktiskt är en turk, Kjevik, bara häromdagen. Om hur man kan både stärka missionen, men också den delen som att uppmana dem att ta in genderperspektiv i det hela. Och det är ju också en sån sak som man inte riktigt tänker på om man inte är på plats. Hur kontaktlinjen har gjort att helt plötsligt så finns det inte för mammorna där, för det är tyvärr bara mammor som har hand om barnen. Alla lekplatser låg på fel sida gränsen, exempelvis. Och såna vardagsgrejer som påverkar civilbefolkningen, som man tycker egentligen det är för smått för att bry sig om. Men för dem så innebär det ju liksom att allting, förskolor, lekplatser och allting, låg på fel sida gränsen. Och de kom inte över, för de släpptes inte över med sina barn. Det har ju jättepåverkan på i vardagslivet helt enkelt, som man också faktiskt tycker jag måste ta upp när man pratar om konflikter. Det får inte bara vara liksom de här, man säger, mer hårda militärbitarna, utan också hur påverkar det befolkningen. Och där kan man också säga det var massor med panschisar som bodde på ena sidan konfliktlinjen
Och de skulle hämta sin pension på andra sidan på konfliktlinjen. Och den där bron är ungefär en kilometer där de får traska över för att få tag i sin pension. Och den har de stängt nu på grund av pandemin. Så de får ju inte sin pension. Det är ingen som delar ut den till dem om de inte går och hämtar den själv. Och det betyder att det blir fattigdom där. Alltså det är sådana konsekvenser av konflikten som inte bara handlar om att man faktiskt skjuter ner och skjuter ihjäl folk som ju är liksom de stora som man kanske säger det här är hemskt. Men det är också sådana vardagsdelar av konflikten. Jag ska säga sen, för nu, jag måste faktiskt gå nu, men vi, när det gäller Nagorno-Karabach så vill jag bara säga det också att vi har gått in nu med 20 extra miljoner till Internationella Röda Korskommittén för att stödja då det humanitära arbetet. För det humanitära arbetet är ju också väldigt viktigt, och det handlar om allting från helt enkelt att flytta skadade och avlidna till sina respektive hemstäder när man har liksom övertagit varandras byar och så vidare. Så att därför är det väldigt viktigt att vi alltid kopplar samman det politiska arbetet med det humanitära arbetet, därför att det hänger ihop. Och sen om vi inte hinner svara på alla frågor och så där, det är väldigt kul att det kommer mycket inspel och frågor, så det är bara till alltid att mejla in det, så tar vi upp, dels kan vi svara på det, men dels sådana inspel tar vi jättegärna emot. Och med det så säger jag tack så mycket för att ni kom, förlåt att jag kom för sent, det hade sina orsaker, men ändå, och så hoppas jag att vi ses igen. Hejdå! Då vill jag passa på att tacka utrikesministern för den mycket fylliga och uppriktiga svar du gav på många av frågorna, och att du också överskred den tid som du skulle vara här. Och jag vill på nätverkets vägna särskilt tacka för den vikt du lägger vid civilsamhällets medverkan, och tacka för det arbete som vi nu har med UD kring detta. Det är väldigt bra. Och sen återstår väl att önska dig och dina medarbetare lycka till med det här ordförandeskapet, och vi återkommer på olika sätt. Tack! Tack så mycket! Från UD:s sida riktar ett varmt tack till utrikesminister Ann Linde för att du deltog i vårt panelsamtal idag. Jag skulle också vilja tacka Anders som har agerat som moderator, och Emily Ian och Niklas som har deltagit i panelen. Och framförallt också riktigt ett tack till publiken för att ni har lyssnat. Tack ska ni ha, och hej då! Det är 190 stycken, publiken.